11 95 i matte 3b och matte 3b i svux, 11 80 i matte 3c. Vad säger den? Du har ekvationen. Vi skriver den. Rutan ur. X addera med 2 är lika med x. Kvadrera båda leden och skriv resultaten som en andragradsekvation i normal form. Ska vi titta på A nu då. Skulle vi kvadrera båda. X addera med 2. Kvadrera den. Det är lika med x upphöjt till 2. Så har vi, de tar varandra. Så har vi x addera med 2. Det är lika med x upphöjt till 2. Vi skulle skriva i normal form. X upphöjt till 2. Är just det. Jag går för fort igen. Det var lite problem när jag går för fort. Så har vi negativ x. Där subtraherar både led med x och med 2. Så minus x minus 2 där. Den här är 0 nu. Så har vi x upphöjt till 2. Minus x minus 2. Min hjärna uppfattar när variablerna är på höger sid. Vänster led. Det är därför jag byter platsen hela tiden så. Nu är vi klara. Ska vi göra med B? Vad säger B att vi ska göra? Vilka rötter har ekvationen i A? Så kan vi lösa den genom att använda Picke-formel. Då har vi X. Är lika med negativ. Negativ 1. Alltså vår P här är negativ 1. Dividerar med 2. Adderar med och subtraherar med. Negativ 1. Dividerar med 2. Upp till 2. Subtraherar med negativ 2. Och då har vi en halv. Adderar med och subtraherar med roten ur en fjärdedel. Negativ en halv upp till 2 är en fjärdedel plus 2. Om vi förlänger den här med 4 så får vi en halv. Adderar med och subtraherar med 8 plus 1 är 9 fjärdedelar. Tar vi roten ur av den så har vi 3 halv plus och minus. Det bara. Minus där. Okej, så vår x av 1. En halv plus 3 halv. Det blir 2. 4 dividerar med 2. X av 2. Vi har en halv subtraherar med 3 halv. Det blir minus 1. Om ni hängde inte med så kanske jag kan göra så här. X av 1 är lika med. En halv addera med 3 halv. Alltså 1,5 plus 0,5 är det 2. Så x av 2. Vi har 1,5 subtraherar med. 0,5 subtraherar med 1,5. Så får vi negativ 1. Negativ 2 dividerar med 2 egentligen. Så negativ 1. Okej. Okay. C. Vi är inte klara än. C. Vad skulle vi göra? Prova rötterna i den ursprungliga ekvationen. Vi skulle prova. Så ruten ur. Vi tar 2 först. 2 plus 2 är lika med 2. Så ruten ur 4 är 2 är lika med 2. Ja, det går bra. Den andra. Vi har negativ 1 plus 2. Är lika med negativ 1. Så har vi 1. Roten ur 1 är 1. Det är inte lika med negativ 1. Nej. D. Vad skulle vi göra med D? Vilken lösning har ekvationen? Den är bara. Lösningen är x är lika med 2. Det är bara den. Vad händer med x är lika med negativ 1? Vad händer med den? Den heter falsk rot. Så när ni ser såna här typen av ekvation, alltså finns det roten ur, ni måste testa den. Därför att en av dem kan vara falsk rot. Det finns tillfälle att båda är inte falsk rot.
Men det finns många tillfällen att en av dem är en falsk rot. Så var försiktig med det.